Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy! I förhållande så klarar jag av banan Zephyr, som är precis här då alltså. Och idag ska vi gå vidare till en, vad heter det? En speedway-bana är väl tanken. Och den heter Metro Speedway. Så vi hoppar in och så kör vi den här banan då. Så ja, det här är ju en flygbana som ni säkert förstår. Och ja, kommer en cutscene? Nej, det gör det inte. Men ja, det finns ju massa grejer vi ska göra här, jag vet inte riktigt vad det är, men det är ju lite fåglar vi ska döda och ja, jag dog direkt. Så kan det gå. Men, vi ska nog köra två banor idag, tror jag. Om vi hinner. För jag tror inte den här skulle, alltså jag tror inte, nej, den här kommer inte ta så lång tid, tror jag inte. Det brukar man inte göra i alla fall med flygbanorna, så ja, jag borde hinna med två banor, tycker jag. Och ja, jag får väl se till att jag gör det liksom, men yes, vi ska se, vad håller vi på med nu egentligen? Det finns lite grejer att göra här alltså. Vi kan ju ta honom typ, och det kunde vi. Vi kan ju ta de här, men nu försvann. Åh, där var en fågel, den missade jag. Ja, vi får väl ta dem lite. Lite som vi hittar dem liksom, tänker jag. Vi ska se, det var en fågel här uppe. Precis, den får vi väl ta då, bam. Det var den sista fågeln, nice. Då ska vi se, hur många av de här har vi kvar då? Vi har en till någonstans, lite oklart var. Ja, längst bort såklart. Varför inte liksom, varför inte. Så där, nu ska vi se då. Vad finns det att göra nu i frågan? Det undrar jag lite faktiskt. Jag är inte helt säker. Det kanske är någonting här. Ja, ah, här ska vi åka, okej. Okay. Men det brukar finnas fyra saker man ska göra, så det känns lite. Ja, det är någonting vi inte har gjort. Ja, ah, det är de här då antar jag. De får vi väl ta också, bam. Och de ger bara en sekund. Yikes. Det här känns inte som att det kommer gå. Nej, det känns lite tungt alltså. Men vi gör sådär. Ta den där, varför inte? Ja, vi hinner inte med mer nu tror jag inte. Eller? Kanske möjligtvis att vi klarar det här nu. Om det kommer en till snart nu. Men det gör det inte va? Eller? Nej, det är precis att vi inte klarar det alltså. Wow. Vi får väl försöka igen då. Okidoki, då ska vi se nu. Så det här var nog faktiskt en av de lättare flygbanorna jag har kört faktiskt. Vänta, va? Skill point acquired. Vad var det jag fick då i frågan? Jag visste inte ens att det fanns någon skill point på den här banan, men det verkade göra tydligen. Ja, ja, men jag tror vi klarar av den 100%, inte helt säker. För på förra flygbanan så fanns det ju en orbox som man kan hitta. Frågan är om det finns det här också, eller om det är, ja, om det bara var på den banan. Nej, det verkar finnas här med va? Ja, en orb finns, okej. Okay. Men vad var det för skill point vi fick? Under 1.15. Jaha, okej. Okay. Bra, antar jag. Men det var inget jag siktade på så, men det gör väl ingenting, tänker jag. Ja, nice. Men när jag ser det här så ser det ut som att Metro Speedway faktiskt är en senare bana, men ja, nu gjorde vi den i alla fall, så ja, jag kanske inte gör dem i exakt rätt ordning nu eller så, men samtidigt har de här banorna knappt någon ordning, så ja, jag vet inte. Men det spelar väl ingen större roll. Okej, så som ni märkte det så glömde jag faktiskt att ja, att hämta orben här i Metro Speedway. Så ja, jag spelar in det här efteråt nu. Jag har redan klart av Scorch. Men yes, vi ska i alla fall hoppa in igen i Metro Speedway. För vi har ju en orb kvar här. Jag missade det helt egentligen. Jag vet inte hur det gick till riktigt, men ja, så blev det i alla fall. Så det vi ska göra nu då, jag har redan kollat upp var den här orben finns också, för jag orkar inte leta runt hela den här mappen, utan det är precis här, så jojo! We've been having a crime problem here in Metro Speedway, but I think you might be able to help. A band of cat burglars have been raiding my re-election funds by scaling the walls of the buildings. Would you be willing to help get rid of them? Absolut, go after the burglars, yes. Great! Hunter can knock the scoundrels off of the buildings, but we'll need you to catch the loot before it lands in the canal and gets lost. Good luck. Hunter is waiting for you outside. Nice. Catch the loot before it lands. Okej. Okay. Bör väl inte vara något problem. Då ska vi se. Vi följer efter Hunter. Han ska hjälpa oss här i våran quest. Det ska vara 12 katter som har stulit grejer då. Är det där jag ska fånga? Ja, det var det.
Det verkar inte jättesvårt. Det är nog bättre om man håller lite avstånd från från Hunter också. Fast inte för mycket i och för sig. Ja, det är ganska lugnt tror jag. Vi ska ju bara fånga looten här som sagt. Så ja, ganska easy peasy. Då ska vi se, där kommer en till loot. Ja, alltså kan man bromsa på något sätt eller? Jag tror inte det tyvärr. Det är väl att man kan sluta flyga så här kanske, men det hjälper ju inte jättemycket. Nu ska vi se, nu missar jag en loot. Jag missar en loot. Vad händer? There always seems to be more burglars trying to rob us blind. Are you ready to try again? Absolut. Nu är det glitchat här. Nu glitchar mitt spel. Ja. Okej, jag tror jag börjar närma mig nu. Så ja, det gäller nog att... Jag tror inte man behöver liksom hålla sig långt bak. Utan jag tror det är ganska bra om man bara kör på liksom. Men det gäller ju verkligen att... Oh my god. Det gäller ju verkligen att träffa själva loot. Alltså looten. Och inte det här skynket då. Utan ja, det gäller ju att träffa looten då alltså som sagt. Nu flög han in hit. Okej, då följer vi efter honom. Det är lite svårt alltså det här. Men vi ska väl kämpa på. Där är en till loot. Så upp snabbt nu. Då ska vi se, vart ska vi nu? Här har vi någon loot. What? Well done. You really taught those crooks a lesson. Jaha, det var slutet där. Jaha. Okej, jag tror jag failade eller någonting. Men nej, jag lyckades. Nice. Då är det klart va? Tror jag. Ja, 100% level complete. Nice. Ja, men då är vi klara här. För vi fick ju... Ja, vi har ju skillpointen och allt sånt där. Så det blir bra. Okej, men då gör vi så här. Så nu fortsätter videon. Ja, nu ska vi se då. Nu ska vi gå vidare till en bana som heter Scorch. Jag vet inte exakt var den finns. Men jag kan ju tänka mig att den är liksom... Här borta någonstans, kan man ju tycka. Den borde ju vara det, i alla fall. För jag tror vi har gjort varje, alltså alla banor där var vi var just nu i alla fall. Så det känns som att det borde vara här någonstans. Om vi klättrar upp här så kanske... Ja, precis här. Scorch. Jag vet faktiskt inte vad det här ska innebära. Alltså, jag vet inte ens vad ordet betyder. Men ja, det är väl någonting liksom. Vi får se lite. Åh nej, han blir fångad, eller hon kanske. Tjena. Hello, Spyro. My brother Handel and I have been sent here to blow at this castle, but Handel got caught by these evil soldiers and I'm stuck out here. If you can open the doors that blocked the way, I can find Handel and we can complete our super secret spy mission. Wow, Handel och Greta. Ja, okej, det är väl en pan på, eller en pan vet jag inte, men det ska, de är väl baserade på Hans och Greta liksom. Kan jag tänka mig. Så det var någon hand då. Oj, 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 nu ska vi se. Boom, boom. Nice. Fick båda de två. Intressant, intressant. Vad är det där? En kamel? Kan vi... Oh my god. Nej, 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 tack. Nej, tack. Kan vi inte bränna honom? Jo, det kan vi. Nice. Här har vi någon som skjuter grejen med en sån här slangbälla. Men det var ju inga problem. Nice. Vad är det för träd? Eller vad hände? Lite oklart. Ja, vi kan ta lite mer gems. Hur många gems har vi här? Vi har 400. Det har varit 400 typ hela tiden egentligen va? Ja, faktiskt. Ja, det verkar som att det är standard här liksom. Men kan vi göra någonting med den här dörren? Nej, inte än i alla fall. Kanske från andra... Oh, what? Vad hörde jag? Oklart. Ja, men vi kanske kan öppna den från andra hållet. Vem vet, vi får väl se helt enkelt. Men vad är det här för grejer? Är det något vi kan göra med de här sakerna eller? Alltså, nej. Jag tror faktiskt inte det. Ja, vi gör sådär... Jag tror bara vi ska gå vidare nu egentligen. Vänta, det fanns en skillpoint här va? Ja, ni ser ju, Scorch är ju före Metro Speedway. Ja. Men vi ska se, Scorch All Trees. Ah, det är det som är själva skillpointen när vi ska dasha in i varenda trä. Eller behöver man ens dasha? Jo, det behöver man, okej. Men vadå, räknas typ den här uppe också då? Jag tror inte det eller? För jag tror inte ens vi kan gå upp här. Nej, det verkar inte sån här. Nej, precis, men det är väl de träden som är liksom... Ja, som vi kan nå helt enkelt. Så ja, vi får hålla utkik efter träd helt enkelt. Men yes, vi fortsätter väl upp här tänker jag. Här har vi en knapp. Vad gör den? En flagga höjs upp. Och då öppnas dörren där nere. Ah, okej, okay. Nice. Är det något annat vi kan göra härifrån?
Alltså jag tror väl inte det, va? Mm, nej, om vi inte kan typ hoppa över dit. Men det här är ett träd. Eller det var den jag... Ja, men den är den valet vid, just det. Ja, då ska vi se. Vad finns det här då? Vi har en kruka. Vi har ju en slangbällesnubbe så. Och så har vi en svärdsnubbe, ja. Easy peasy, piece of cake kan man också säga. Så där, vi har en kamel här borta som vi kan göra sådär med. Boom, get wrecked. Mm. En till sån här, kan man göra så? Ja, det funkar faktiskt. Lite risky move där, men det gjorde ju susan. Då ska vi se, oh, där gjorde vi en likadan, nice. Här är en till dörr, så vi får väl försöka öppna den på något sätt. Frågan är ju bara hur. Det är ju den eviga frågan. Mm. Jag antar att vi ska gå upp här, möjligtvis. Ja, vi kan ta lite gems dock först. Ej, titta här. En trappa här ju. Det är... Oh, Hunter, tjena. The monkeys have escaped from the Avalar Zoo, and I've been sent here to catch them. But they keep throwing coconuts at me, and it hurts. Can you help me out? Do you want to give it a shot? Sure. Great. Just charge the tree before I get hit. I'll be able to catch the monkeys as they fall. Follow me. Okay. Knock the monkeys out of the trees. Difficulty 2. Okay. Ja. Då försöker vi väl med det då, så vi ska knocka ut apan när då? Ja, vi löste det. Jag tog dock damage själv, så ja, men jag vet inte, alltså måste vi göra det i tid eller kan vi bara göra det när vi vill? Oj, där tog jag damage. Vänta, han går till en annan apa här ju. Han går till honom. Boom då. Så, fånga apan nu då. Kan jag göra det? Nej, jag måste nog göra det där, precis, just det. Ja, då ska vi se. Vart går han nu? Han går till den apan. Vi kan ta lite gems så länge här, varför inte liksom? Och så ska vi se. Oh, den där vill vi dodga. Så, nice. 3 av 6. Vi får ju se till att slå alla de här träden sen om vi har missat någon liksom. Typ den. Ja, för vi vill ju liksom, vi vill ju ta alla såklart. Men vi ska se, vilken går han till nu? Lite oklart, han går hit. Okej. Okay. Och det där var risky alltså, det där var riktigt risky. Nu fick vi honom i alla fall. Då ska vi se, vi kan få dig också. Alltså jag tror aporna siktar på mig, så det är bra. Jag tror inte de kan träffa Hunter ens typ, så det är ju något positivt. Då ska vi se, bam, det var den sista, va? Ja. Thanks for your help, Spyro. Please take this. One of the monkeys had it. Ah, en orb. Trevligt, trevligt. Hur många orbs har vi här egentligen då? Kan vi se det? Vi har 2 orbs, okej. Okay. Så det bör ju inte vara så svårt då. Men då ska vi bara ta och dasha in i varandra träd här så vi inte missar något träd. För aporna satt ju inte i varandra träd liksom, så... What? Vad var det där? En apa? Ja, ah, de sitter kvar här. Ah, okej, okay. Ah, ja. Men det får de väl göra. Men vi fortsätter sådär. Här har vi en till. Mm, den där också. Vi hade lite träd här borta med faktiskt. Sådär. Det var väl allihopa, tror jag. Så, ja, vi låter väl dem vara nu då. Men vad hände här borta egentligen? Ingenting? Nej. Det var där vi började förmodligen, men okej. Okay. Då ska vi se, då är vi klara här uppe. För det var väl bara det man kunde göra här liksom, så ja, vi går väl vidare. Så ska vi se vad vi kan göra här. Vi kan hoppa över hit, tror jag. Det kunde vi, bam, bort med dig. Lite gems, vi kan inte gå upp här, va? Ja, vi kan gå upp på stenen där, men ja, vi glider ju bara ner, så det är ju inte värt riktigt. Boom, kan vi göra sådär, ja. Vad är det här? Ja, det är mer så här hits typ. Ja, så det gjorde vi kanske. Okej, denna kan vi inte riktigt göra någonting med just nu, så vi avvaktar med den. Tjena, tjena, boom, get wrecked. Oh yeah, inga träd här, nope. Då lyfter vi flaggan även här då, så borde ju dörren öppnas även här också då, kan vi tycka. Ja, där öppnas den. Härligt, då går vi in dit helt enkelt. Så ska vi se vad det finns för fiender. En slangbällesnubbe, boom, bort med dig. Vi har lite krukor. Vi har ett till träd, bam. Skill point acquired, trevligt. Då kan vi sluta fokusera på det är ju alltid nice, oj oj oj. Nu ska vi se här, nu vill jag dodga honom, boom. Jag behöver döda de här, åh, nej, nej, nej. Nu tar vi det lugnt, tycker jag. Vi kan gå upp där, då är vi ganska säkra. Här var lite gems. Jaha, ja, det är ju aldrig fel. Men frågan är om vi kan hoppa över hit. Det kan vi. Och då kan vi få en sån här extra hit. Jag är död dock, nej, det är inte alls. Snart kanske, nej, inte än. Det här är lite farligt faktiskt, för det är väldigt många fiender som kan skjuta här. Så jag känner nästan att vi borde typ retreata lite. Hämta lite HP här uppe. Kan vi gå längs med här eller? Ja, det går knappt. Nej, vi pallar göra det där. Tar för lång tid. Vi överlever helt enkelt bara. Det känns väl säkert. Eller, nej, men vi borde väl ändå gå upp och fixa. Det var ju en bomb här borta, så vi gör väl så. Vi tar den där.
Han träffar en Watt. Okej, okay. Intressant. Kan vi göra sådär? Oh, men oh my god, alltså han är ju duktig den där snipern alltså. Eller alla de är det typ. Vi kan väl öppna någon dörr med hjälp av denna knappen då antar jag. Borde väl vara så i alla fall kan man tycka. Nej, det kommer en bro istället, okej. Okay. Men här såg jag att det fanns lite gems, så vi kanske ska ta en titt. Är det bara ett extra liv eller? Tror det. Men det finns inget vi kan göra här, nej. Alltså vi måste ju förstöra den lådan där på något sätt, men... Jag vet inte hur vi ska göra det alltså. Jag vet inte om det har någonting alltså, med kokosnöten att göra något sånt där, jag vet inte. Skulle kunna vara något sånt, men... Samtidigt vet jag inte, ja, jag tror inte vi kan aima dem riktigt, så det är lite dumt. Men... ja, vi får väl återkomma till den lite senare antar jag. Så nu går vi över bron, kan vi... Ja, det finns lite grejer att göra här faktiskt. Vi kan ta lite gems. Vi kan... Oh, okej, okay, då kommer man tillbaks hit, okej. Okay. Men finns det inget man kan göra här nere så, eller? Jo, det kanske det gör. Lite gems, ja. Varför inte liksom? Och så en väg upp då som borde leda till... Oj, det är något nytt ställe ju. Det här är ett väldigt nytt ställe, okej. Okay. Då ska vi se, vi kan göra så här. Vi kan spränga lite sådana här. Jag tänker att... Oj, alla sprängs samtidigt. Shit. Ja, det var väl bra ändå. Då plockar vi upp alla de här gemsen. Oh yeah, det här är satisfying alltså. Det här är satisfying. Så där. Vi ska se, det var några till. Så där någonting. Hur många gems har vi nu ens? Vi måste typ ha alla. Nej, 293. Det är 100 kvar ungefär, så... Inte helt klara är vi inte. Men vad är det här borta då? Är det... Ja, det är också... Det är början där, just det. Då så. Då tycker jag att vi går vidare helt enkelt dit vi ska, för... Vi har väl utforskat allt annat egentligen så... Åh, vad händer? Det där var ju weird alltså, men tur att vi inte dog i alla fall. Men vi får väl ta den säkra vägen runt så här bara. Vi kan ta en liten extra hit, varför inte? Där uppe finns en power-up. Åh, jag är med på vad vi ska göra nu tror jag. Vi ska ta med den power-upen till den här lådan där borta. Då kan vi ta sönder den, så... Ja, det är väl så det funkar liksom. Men vi kan väl döda dem här så länge. En slangbälla här borta, boom, bort med dig. En svärdgubbe här med, bort med dig också. Vi kan väl ta hand om de här fienderna, tänker jag, så vi får dem ur vägen, liksom. Ska vi utforska och hitta gems senare, ostört. Det känns väl ändå smart. Där var någon. Jag antar att... Ja, vi dödar fienderna först innan vi snackar med henne. Men vi ska se, bam. Vad händer här? Lite mer gems. Ja, en cirkel av gems, liksom. Men här har vi ännu mer gems. Vad är det där nere, då? Ja, det var bara den. Okej. Okay. Kolla, krukorna höll jag på att missa. Så där. Nu ska vi se. Där uppe har vi power-upen. Ska vi gå... Och här är han ju. Det är ju... Hansel ska han nog heta. Ja, jag tjena. Hey Spyro. We need those flags to prove our secret mission was successful. But the flagkeeper keeps stealing them. If you can knock the flagkeeper down, you could bring the flags back. My secret decoder ring says that this power-up thing should help you. Okej. Okay. Shoot the flagkeeper off the flagpole. Och return to Handle with the flags. Huh. Intressant mission. Så, vem är flagkeepern undrar jag i så fall. Jag är inte helt säker på att jag vet det. Kan man flyga med den eller? Nej, det kan man inte. Men vi kanske ska snacka med dig också då. Om vi kan det. Spyro, you make a great secret agent. Now Handel and I can complete our mission. By the way, you can have this talisman. I stole it when the soldiers went looking. Okej, okay. En talisman. Och det är ju en, något sorts djur, någon, vad kan det vara? Emerald Scarab, vad det nu ska vara för någonting. Jag vet inte vad det är på svenska, men det är väl någon, något kryp. Men, ja, vi går tillbaka här, vi tar power-upen igen. Och så ska vi på något sätt besegra eld, eller vad sa han, flagkeepers. Ja, jag vet inte vad det betyder riktigt om jag ska vara ärlig, men det kanske, alltså det har ju någonting med flaggorna att göra. Nu försvann dock de här flagggrejerna. Är det att jag ska gå hit och göra någonting? Nej. Vänta, jag kan ju aima med denna, va? Fast frågan är hur långt jag kan skjuta ens. Inte jättelångt alltså. Vi får gå tillbaka och snacka med honom igen tror jag. För jag tror att mission liksom avbröt som vi snackade med henne. Så det kan nog vara ganska smart. Vänta, här har vi lite grejer. Lite sådana här krukor. Det är ju aldrig fel. Bam, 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 bam. Oh yeah, det var allihopa. Sen hade vi lite sådana här också. Eller en sån egentligen. Hur många gems har vi kvar nu? Vi har 24 gems kvar ungefär. Eller exakt till och med tror jag. Så det är väl ganska bra. Men okej, okay, vi går upp till honom igen. Och så snackar vi igen då. My ugly sister was supposed to get the flags. I'm a much better secret agent. Okej, okay, yes, continue. Kommer de fram nu eller? Nej, vi kanske inte ens behöver vara fram med dem. Men
Vad menar han? Jag är inte helt säker på, alltså, att jag ska skjuta ner några flaggor eller någonting, men hur ska jag göra det då? Eller var finns flaggorna? Det är ju de som vi såg innan, antar jag, men det är ganska långt till dem liksom, eller så. Så det är ju inte så jättelätt, men... Åh, vänta, där är någon snubbe! Fick jag honom? Ja, jag fick honom, nice! Okej, okay. Vad ska jag göra med honom då? Ska jag elda honom? Eller kan vi snacka med honom eller någonting? Så, du vill ha den flaggen, eh, Dragon? Well, du kan spela this bombing game. Let's go! Oj då. Avoid the flagkeeper's bomb och return the flag to handle. Okej. Okay. Så jag ska avoida bomberna? Ja. Det är väl inte så svårt, men samtidigt måste jag pusha honom mot handle är väl tanken då. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Men han går väl dit automatiskt, eller? Eller måste jag leda honom dit? Lite oklart. Vi får honom att gå bara. Han påminner lite om en toad faktiskt. med huvudformen och kroppsformen och blöjan. Och så det är ja, lite toad... referens ska det där nog vara. Oj, vad händer nu? Han kastar tillbaka flaggan. Vad snäll han var. Jep, jag är på jobbet så att säga. Men vad... Där borta ser jag en flagga. Alltså, det känns som att det är ganska svårt att hinna dit, eller? Ja, kanske inte. Jag vet inte, jag kanske överdriver. Men vi går väl dit i alla fall. Det ska väl finnas... Ja, vi skjuter den där direkt. Kan vi träffa den? Ja, yeah, det kan vi. Nice, nice. Flaggan är väl här då, va? Där uppe. Kan jag träffa honom? Inte helt säker på det. Oh, jo, han föll ner. Jo, jo. Still after my flags, Dragon? Ja, det är faktiskt. Void the flag, bla bla bla. Okej, samma sak. Men det verkar som att det är snabba. Alltså, eller vad säger jag? Att det är samma snubbe i alla fall. Så det är inte olika flagkeepers. Så det är lite intressant. Han heter ju Bob faktiskt. Det såg man där innan. Men ja, bort med dig, please. Alltså det känns som att den tredje kommer bli ganska jobbig. För då är det ganska långt att gå typ. Nu är det ändå hyfsat nära i alla fall. Så det är väl nice. Men ja, det kommer bli lite jobbigt sen. Men det får det väl bli. Men ja, den här banan var ganska kort ändå faktiskt. Jag tror att det skulle ta lite längre tid. Men ja, jag tror ändå vi kommer avsluta efter denna faktiskt. För annars kanske det blir väldigt långt typ. Ja, ja, vi skickar tillbaka flaggan, så där är jag. Härligt. You're so close, Spyro. Just one more flag. Jep, jag ska hitta den. Så vi sticker väl samma väg igen liksom. Försöker undvika honom, så där. Och så, ja, söker vi hitta flaggan någonstans här. Det borde vara ännu längre bak då, kan jag tänka mig. Om vi bara liksom fortsätter. Vi har lite gems där uppe också. De måste vi hitta sen. Men det var väl ändå, ja precis, måste vi vara bakom denna dörren någonstans. Kan det vara så att den är typ här uppe? Ja, det var den. Då skjuter vi lite sådär någonting. Yeah, vi träffar honom. Härligt. Jo, jo, vad säger du? You won't get my last flag so easily, purple beast. Jo då, det tror jag nog att jag kan göra. Så, oj, nu kanske han skjuter ännu mer, eller? Jag tror han gör det, kanske. Oh, nice. Ha! You won't beat me, dragon. Care to try again? Bring it on! All right then. Let's go. Ja, let's go. Så vi har tur i alla fall att man inte behöver liksom vänta igen. Eller att man måste typ gå tillbaka och grejer. Så det är ju nice i alla fall. Men ja, det här kan nog bli lite svårt ändå. För han skjuter väldigt snabbt just nu. Men om vi bara liksom håller oss undan lite så här. För han skjuter nog alltid på ett specifikt ställe, tror jag. Ja, kanske inte riktigt. Men han skjuter ju liksom inte... Han har inte ett jättebra aim i alla fall. Han är ganska dålig på aimet. Men ja, bara vi håller oss lugna här så ska det nog gå bra, tror jag. Det gäller att inte ta några risker liksom. Men vi ska se. Okej, nu går vi här upp så. Så ska vi se, nu är vi ganska nära. Vi ska bara få honom att... Åh, nej, nej, nej. Oh, det där var nära. Det där var riktigt nära. Nu ska vi se. Nu låter vi dem gå lite här, tycker jag. Och så pushar vi honom vidare. Där kommer den nya. Ja, den här är lite svår alltså. Den är lite svår. Men det ska nog gå det här, tror jag. Nu ska vi se. Nu är vi ganska nära. Bort från dem där. Okej, nu är vi väldigt nära. Kom igen nu då. Yes, så där ja. Huh. Great job, Agent Spyro. How can we repay you for your efforts? How about this ore that I found in the sand? Ja, absolut. Den kan jag ta. Den kan jag ta. Då får vi en orb alltså. Nice. Och då är vi ju klara med denna världen i princip. Ja, inte riktigt. Vi har ju lite gems kvar såklart.
Så vi sticker väl tillbaka och hittar dem först nu då. Men ja, jag tror faktiskt vi kommer att avsluta efter denna. För annars så kan den här videon bli väldigt lång. Och ja, det blir ju inte så bra liksom. Så ja, vi får nog ta avslut efter denna banan. Så ja, då har vi ändå gjort två banor liksom. Så det får man väl nöja sig med i alla fall. Bam, bam, då har vi... Ja, nu måste det vara typ två gems kvar. Precis. Vad har vi den två gemmaren då? Den är lite längre bort åt detta hållet ser det ut som. Vi går väl åt det hållet då, tänker jag. Så ska vi se vad vi kan hitta den. Uppe där. Okej. Jag vet inte hur jag missade den riktigt idag. Det är väl inte så jättesvårt att missa den nu för sig, men... Men ja, tur att vi har den här funktionen i alla fall. Jag vet inte om den funktionen fanns med typ i originalspelet. Det är inte helt säkert, för jag menar... De här spelen brukar ju ofta vara ganska svåra på den tiden liksom. Och de här remakesen brukar ofta bli lite lättare. För att ja, spel är generellt lättare nu för tiden. Men ja, jag vet faktiskt inte om den funktionen fanns tidigare. Men nu finns den i alla fall, så det är ju det är bra. Men yes, vi sticker väl tillbaka då till Return Home-portalen. Och så sticker vi hem helt enkelt. För nu har det blivit dags att avsluta avsnittet. Vi kan ta och hitta nästa bana också nu när vi ändå... Nu när det ändå blir ett ganska kort avsnitt. För, ja, varför inte liksom. Så nästa bana heter... Ja, det är en kastin först, va? Okej, de hade superkrafter. Japp, absolut. Det känns rimligt. Ja, men nästa bana heter Fracture Hills. Och ja, som sagt, jag kommer bara hitta den. Utan jag kommer inte gå in i den så. Men den borde vara i närheten här kan jag tycka. Vi ska se, den borde vara lite längre ner här. Ja, precis, den är ju här direkt. Så den var inte så svår att hitta. Men ja, den ska vi köra i nästa avsnitt i alla fall då. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar videon så gärna like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!